börsnedgångar i Kina. Vi ser nya rekord i Japan och så har vi fått den första rapporten för kvartalet här på Stockholmsbörsen. Varmt välkomna till Börsfrukost. God morgon, det är onsdagen 14 januari. Jag heter Nika Mekibes och bredvid mig ett känt ansikte för er tittare. Elinor Bäcket, varmt välkommen. Tack. Du, vad säger du? Ska vi börja i Kina? Vi ser ju att marknaden vänder ner där i lunchhandeln. Ja, precis. Där har det blivit förbjudet med värdepapperskredit, alltså att låna pengar för att köpa aktier, och det är det vi ser. Och vi ser även att det händer grejer i Japan, all time high. Ja, där ser vi nya börsrekord. Yenen är på den svagaste nivån mot dollarn sedan i juli 2024. Takaichi-traden lever och premiärministern förväntas ju utlysa ett nyval här i februari. Jag tänker att det här kan bli en tro och mer finanspolitiska stimulanser. Ja, precis. Och det är ju då den här yenen, det här som spelar roll. Ingen expert på just Japan, men det är det som marknaden tror på i alla fall. Att det ska ge finansiella stimulanser som ska göra att börsen kan fortsätta uppåt. Och jag tänker att vi stannar kvar utrikes. Det är ju mycket som händer i geopolitiken. Donald Trump uppmanade ju igår iranier att fortsätta protestera och kommenterade och sa att hjälp är på väg. Idag ska USA också träffa Danmark och Grönlands regeringschefer för att diskutera då ett eventuellt övertagande av Grönland. Samtidigt så sa ju Grönlands premiärminister så sent som igår att man väljer Danmark. Vad säger marknaden? Känslan är lite att man rycker på axlarna åt allt det som händer. Ja, men det beror på lite var man tittar. Lite till skillnad från tidigare i veckan, oljepriset rör på sig. 3% upp nu på det senaste på de här oroligheterna. Vi ser också att dollarn är också på rekordnivåer när det kommer till försvagning. Det som däremot inte rör på sig, det är aktiemarknaden. För den handlas, där finns ingen dramatik. Den var svagt upp igår. Men det finns ändå en väldigt tydlig inverkan i form av den finansiella sektorn. För där var ju Trump ute redan i måndags och sa att man vill ha den här 10%-gränsen på kreditkortsskulder, alltså på räntan på kreditkortsskulder. Och finansmarknaden då, den finansiella sektorn, har fortsatt ner. Mest då såklart kanske då Visa till exempel, som jobbar just med renodlat kreditkortsföretag. Men även storbankerna. Och när vi kommer in på det så har vi ju en spännande vecka eftersom att rapportsäsongen sätter igång i USA den här veckan. Ja, men exakt. För vi noterade ju nedgångar igår. JP Morgan framförallt bommade förväntningarna, sina egna prognoser som man kom med för bara en månad sedan. Så hur mycket är Donald Trumps utspel och hur mycket är oron över att de amerikanska bankerna kanske inte går så bra som man har förväntat sig? Om man tolkar då aktiemarknaden som ett facit skulle man kunna säga att utspelen, och det är svårt att säga vad som är utspel och vad som är att de andra bankerna blir smittade av att JP Morgan var lite sämre väntat, och det var framförallt då inte intäkterna utan vinsten. Men den gick ner över 4%, de andra bankerna runt 2%. Vi ska ju säga det att ikväll kommer Bank of America, Citigroup, Wells Fargo och sen Goldman Sachs och Morgan Stanley senare i veckan. Så då får vi ju liksom svaret. Men så reagerade i alla fall aktiemarknaden på det. Och det som också var, vad ska man säga, även då aktiviteten på investmentbanken var väl lite tudelad. I stort så var även det lite sämre än väntat. Så ja, det blir intressant att följa då när resten av det här gänget visar böckerna nu ikväll och resten av veckan. Om vi går till Sverige så är det ju ett bolag som redan har visat böckerna, ett betydligt mindre bolag ska vi säga än de amerikanska bankerna, men det är ju IT-grossisten Dustin som får man säga har smygstartat den svenska rapportsäsongen. Rapporterar i linje med förväntningarna, justerat EBITDA-resultat på 83 miljoner kronor för första kvartalet 2025-2026. Den här aktien är nere på rekordlåga
jättelåga nivåer, under 2 kronor. Ja, så man kan se på grafen här, alltså det är ju om man ser ur ett lite längre perspektiv, då pratar vi att nästan hela börsvärdet är utraderat. Men det här skulle också kunna bli liksom 2026 års stora turnaround case. Och vad säger då den här rapporten? Ja, den kanske inte lovar just det, men ger ändå lite förhoppning. För vi ser som sagt i linje med förväntningar när det kommer till rörelseresultat, om man justerar rörelseresultatet, och även intäkter. Man kan se liksom små gröna skott i marknaden. Det som man hoppas på, och framför allt skulle jag säga, att skulden minskar, den akuta risken för att det ska bli ännu en emission som spär ut aktieägarna brutalt, vilket är det som har hänt då tidigare. Att det kommer hända, den risken kan man väl säga är lite mindre än den har varit tidigare. Det blir spännande att se hur aktien öppnar här i börsöppningen, där vi ser att Stockholmsbörsen stiger lite mer än vad jag hade trott, men det är ändå en försiktigt positiv börsöppning. Och vi ser att Telia och Tele2 båda går bra så här i starten. Telia är upp närmare 2%. Där har vi fått en Catalyst Watch från City som ändå tror på de här svenska telekombolagen inför rapporterna. Saab svagt ner, närmare 0,5%. Ja, intressant just med Saab, för att det är ju nämligen 8 dagar har det varit nu av uppgång. Så att om det där håller i sig, då är den sviten bruten då, kan man säga. Här ser vi, aktien är uppe fortfarande, trots den här lilla nedgången, så är den upp över 700 kronor nu. Ja, den där uppgången på slutet, den är galen, får man väl säga. Men tillbaka då till det som rör sig idag. Sämst går det för Evolution som är ner närmare 3% på OMXS30. Och då Dustin upp ungefär 1,5% på den här rapporten. Precis. I början var den faktiskt lite ner, men nu ser jag att den stiger upp 2,5%. Det där kan nog röra sig ganska mycket under dagen. Men det här ska också ses i, som vi sa, det är nästan utraderat på 5,97% ner eller någonting. Den har dock gått upp lite i år då, ungefär 5%. Så med att emissionsrisken är borta, nej den är inte borta, emissionsrisken är i alla fall minskad, och att man ser att det här kanske skulle kunna vara lite av en vändning för Dustin. Vi får se, 4% upp nu. Men vad heter det? Ska vi ta dagens stora rörelser? Nu har vi fått avslut i både BoneSupport och i Nobia. Ska vi börja i BoneSupport? De kom ju med siffror igår efter stängning. Varför det? Jo, man vill helt enkelt, det man säger är att man vill lugna marknaden, man säger att det finns desinformation, och vad det handlar om, det är väl vad jag skulle kunna tro, det är att det här är ett bolag som är väldigt blankat. Så vad man gör nu, det är att det är inte en omvänd vinstvarning, det är heller inte en vinstvarning, utan det är siffror som egentligen är ganska i linje med vad analytikerna tror. Så man vill helt enkelt lugna marknaden med det här. Och frågan var väl lite innan, kommer det lugnas eller kommer den inte? Och det gör den tydligen, för den är upp 17%. Ja. Så får vi se om man lyckas skaka av några av de här blankningarna idag helt enkelt. Men man behåller guidance för året. Jag ser också att Nobia är en av de bolag som går sämst idag med en nedgång över 23%. Ja, de har ju meddelat att de säljer sin verksamhet i Storbritannien. Det här har varit ett problemområde för bolaget under ganska lång tid. Samtidigt så ska man då göra en företrädesemission på 1,5 miljard kronor. Precis, exakt. Så jag har inte hunnit kolla på vad det skulle betyda i utspädning, men ja, så reagerar marknaden i alla fall på det. Jag noterar även att om man skulle se lite bland de som har fått lite rekar idag, så sjunker till exempel
Pandora. Men annars ganska små rörelser på börsen idag. Apropå Pandora, så om vi bara jättekort ska prata lite konsument, så spenderade svenskarna 3,5% mer i november i år jämfört med för ett år sedan. Det här visar siffror från över hushållens konsumtion för november som man släppte på morgonen. Klädhandelns försäljning, den sjönk däremot 2,2% i december jämfört med för ett år sedan, och skohandeln sjönk över 15%, och så har ju då ett av världens största lyxvaruhus, Saks Holding, ansökt om konkursskydd. Där har också vd:n avgått efter bara 12 dagar på posten. Kan man ta ett samlat grepp om konsumenten eller lyxen? Ja, men det här blir ju, december är ju såklart en jätteviktig månad, så det är absolut inte goda nyheter. Men vi ska komma ihåg att väderombytet kom ju i januari, så kanske att det här får ett litet uppskjuts eftersom att vi fick ett vinterväder helt enkelt, och december, de gillar ju, modehandeln gillar när vädret skiftar helt enkelt. Men det vi också ska komma ihåg, det är att även näthandeln faktiskt sjönk. Så det är inte bara i den fysiska handeln, även om den sjönk mindre där. Så intressant. Och vad det gäller med lyxen så tycker jag att det ska bli väldigt intressant att se om 2026 blir året då lyxsegmentet vänder uppåt. Det håller vi utkik efter, och kanske lite tummarna för också. Det har ju åtminstone varit, om man tar aktiemarknaden som ett facit, någonting som långsiktigt har visat sig gynnsamt. Tack Elinor för den här morgonen. Tack också till er tittare. Senare idag så får vi, som vi nämnde, flera amerikanska bankrapporter, och så kan vi, jag säger kan, också få ett besked från USAs högsta domstol kring huruvida Donald Trumps tullar faktiskt är lagliga. Marknaden är lite avvaktande just nu. Och så ska vi också nämna 11:45, då är det dags för Börslunch. Idag gästar Länsförsäkringars Alexandra Stråberg och Handelsbankens Claes Måhlén. Vi hoppas såklart att ni är med oss då. Hej! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.